Hallå allihopa! Tjenare! Välkommen tillbaka till ännu en ny vlogg. Och jag måste först ta och checka med min kära syster. Hur går det egentligen med knät? Ja, alltså det går bättre. Jag kan nästan gå helt normalt nu. Jag skulle säga 95% som vanligt ungefär. Men jag har fortfarande lite ont. Jag kan inte fortfarande sträcka ut benet helt 100%igt, utan det gör lite ont fortfarande. Så att jag vågar inte rida än. Nej. Och vilket nog är klokt. För jag lär väl behöva vänta ut knät liksom. Men det är mycket mycket bättre. Så jag är glad att jag kan ju liksom vara med och greja i stallet. Men det kliar ju hela kroppen. Ja. Idag när vi spelar in där så är det 2 veckor sedan jag på en häst sist. Oj, ja. Alltså jag har på riktigt inte haft ett så långt uppehåll sedan jag bröt foten. Nej. Så att ni förstår ju. Psykiskt. Nej, jag mår ändå bra. Det måste jag säga. Men det är lite frustrerande. För nu börjar det ju bli tillräckligt bra för att tycka att det är jobbigt att jag inte kan rida. När man har ont så är det så här. Ja, men då är det inte så mycket annat än att bara acceptera det liksom. Men nästa vecka kanske du kan rida igen. Jag hoppas verkligen det. Det kanske kan bli att jag smyger upp och tager barback och bara skrittar lite för känslans skull. Ja, men är så snäll så. Ja, jag tänker det. Det är ju, blir ju inget värre med mitt knä liksom. Det kan hända att jag gör det idag. Ja. Men ja, annars kommer inte bli någon hård ridning än på ett tag. För nej. Mitt knä behöver bli mer stabilt så. Och jag tänker också att blir det inte bättre alltså, än så här på ett tag så får jag ju såklart åka in till läkaren. Men jag vet att knät kan ta lite tid att läka, så jag vill ändå ge det lite tid själv först utan att behöva åka in och kolla upp det liksom. Precis. Och ikväll, eller från och med typ i eftermiddag, så ska det bli storm här. Ja. Just nu är det väldigt fint väder ute, så det känns, hur kan det ställa om så snabbt? Så vi ska passa på att köra stallet nu på förmiddagen. Och planen är att jag ska rida Boppen och Fokus. Så ni får se film på det för en gångs skull. Det är inte ofta ni får se mig på Fokus. Nej. Och sen så ska vi ta hand om de andra två också och mocka. Det är väl planen. För vi har fått ridhjälp också de senaste dagarna, vilket är väldigt tacksamt nu när du är skadad. Verkligen. Så hästarna har ändå gått ungefär som vanligt. Ja, kanske någon extra vilodag. Ja. Men annars så hålls de igång precis som vanligt. Och det känns ju så skönt, för det känns ju tråkigt om jag ska behöva ställa av 2 hästar bara för att jag är skadad liksom. Och jag förstår att du inte kan hinna med 4 hästar varje dag heller. Nej. Så det är ju lite att ta i. Och jag måste bara säga tack för alla fina kommentarer om mitt hår. Ja. Alltså herregud vad mycket kommentarer jag har fått om att det passar mig så bra och så här. Och jag trivs så bra. Just nu känns det som att så här, jag vill aldrig mer ha långt hår, jag vill bara ha den här längden, för det är så skönt och praktiskt och snyggt tycker jag. Men vad börjar vi med då? Ska vi ta in hästar och rida först? Ja, men det tycker jag. Ja. Första hästen inne och det blir lite dressyr idag, eller vad tror du? Ja, vi får se lite vad jag känner för och hur det känns. Det kanske blir något litet skutt om jag är sugen på det. Så det blir kul. Kul att se. Oj. Jesper lite grann. Och hans kompis Wellington är inne också. Vi får alltid väldigt mycket frågor om just den här killen. Du är ju fin, så jag förstår ju varför. Och det är många som frågar varför inte vi rider på honom, och det är för att det är inte vår häst. Det är vår inackordering. Och här har vi ägare Sara också. Ja, här, vi har fått lite frågor om inte ni vill vara med i någon YouTube-video någon gång. Ja, men det får vi väl ta och satsa på kanske. Ja, för folk är nyfikna på er, ser du. Ja. Ja. Nej, men det får vi väl vara. Ja. Nu behöver du inte känna dig pressad och säga ja här bara för att jag filmar. Nej då. Nej. Ja, men det blir kul. Ja, det blir kul. Nej, men så det är inte våran häst, så därför rider vi honom inte. Men vi har ju ridit honom någon gång. Men det är inte så att det är vårt huvudansvar liksom. Precis som att Sara inte rider våra hästar. Nej, exakt. Om inte det är så att vi ber om hjälp förstås. Och Anna, hon håller på och mockar boxarna, för Tago och Bella har stått in idag, och mer om det ska jag prata om sen. Men Anna, du kunde ju se direkt vilken häst som hade stått var. Alltså Tage, ni vet, vi har ju haft Tage i 14 år i år och han har ju stått mestadels av sitt liv på box. Och alltså han är en virvelvind, jag vet inte vad han gör, han liksom bajsar och så. Så det är skit över hela boxen. Men det är inte så att han vanligtvis på box, utan nej, tvärtom tycker jag nog att det är rätt gött att tala. Han skulle kunna stå på vad som helst. Ja. Det är ingen ordningsam herre den där katten, nej, ska jag säga. Så det är ganska skönt att slippa mocka box åt honom varje dag, kan vi lugnt konstatera. Det tar nog minst 20 minuter att mocka en box. Ja. Nu gör du så som jag säger att du inte ska göra. Jag vet, men det är så bekvämt. Ja, för grejen att Emma, hon sätter alltid upp benet mot de här rören som sticker upp här. Ja. Och grejen att det spelar väl ingen roll så, men det trillar bak en massa skit. Ni ser här bakom, och det är inte så lätt att få ut. För det är inte tillräckligt stort mellanrum så att man kan komma åt. Du är elak, tänkte jag säga. Du lyssnar inte på mig. Förlåt. Duktig kille.
Nu värmer Emma Fokus upp i trav här. Och jag brukar alltid rida 4 serpentinbågar på honom. Över hela ridbanan. För då tycker jag att han får värma upp ordentligt i sin trav. Och han får dessutom titta av sig på allting som finns här, tycker jag. Väldigt, på ett väldigt bra sätt. Och man får samtidigt honom kring inneskänklarna. Och man bara tänker framåt och runt inneskänken i princip. Tycker de ser fina ut. Jag tycker att det är en bra övning för hästar som blir lite spända och inte riktigt lyssnar på en. Att ligga på serpentinbågar och bara tänka framåt runt inneskänkel. Super! Jättefin! Bra! Och så ska vi inte köra upp huvudet heller. Nej. Bra! Det gör inget att det blir fler steg, det är nästan bara bättre. Ja. Nej! Jag kan säga att nu får Emma känna på lite mina problem med enkla bytena. För antingen så gör han dem bra, eller så blir han gärna lite före en och kan gärna bryta av sitt trav lite utan att man känner att han ska bryta av. Och där blir det lite trav, men jag tänker att det är bättre att bara träna på själva grejen, att man ska vara supernoga med att det prompt måste vara skritt liksom. Ja, det är bättre. Bra! Jag tror att det här är mycket styrkefråga, att han behöver bli stark och verkligen förstå grejen. Ladda upp galoppen lite mer. Så ja. Super! Han är så fint i uppförsbacke där. Inte gå för fort. Buse. Super. Jaha, vad gör du på backen nu då? En alltså det var verkligen en sjukt tvärvändning. Det var jäkligt synd att jag inte filmade pricken så. Men jag var inte beredd på det.
Nej, men jag tror att han blev rädd för en fågel. Alltså de här jävla fåglarna, Fokus. Hörru du, din skitdolle. Nej, du kan ju inte rå för när du blir rädd, men du måste inte vara så snabb. Men alltså jag hann inte ens reagera innan jag låg på backen. Nej, men hade du lyssnat på mig, va? För jag sa faktiskt att du skulle vända över ridbad, då hade inte det här hänt. Jag skojar. Känns det okej? Ja, bra. Det är så tidigt han svängde också. Ja. Och han svängde åt höger. Alltså grejen är att Fokus har ju en grej att svänga åt vänster om han blir rädd för någonting. Men nu så svängde han åt höger och, nu ska vi se om jag kan zooma in här. Emma pajade skylten, ser ni där? Hon lyckades slå i sin fot där i skylten så den gick sönder. Så nu, inte minst att B är trasig, så är ju R väldigt trasig för den har Fokus gjort sönder som ni kanske vet. Och dessutom så tror jag att om det är V där uppe är också lite... Ja, det syns nog inte, men den är lite böjd typ. Så ja, det är vad det är med de här bokstäverna nu. Nu är han snart klar. Ja, han var jätteduktig idag. Ja, det var så kul att se, för sist du red honom på banan, och det är ju länge sedan nu, men det, då var det mest klagomål på honom. Ja, men det har väl varit det generellt när jag har ridit, för alltså jag har ju alltid tänkt att liksom jag inte, vad ska man säga, passar ihop med honom. Och jag har mest tyckt att han har varit en liksom lång, seg korv som verkligen lyssnar framåt eller åt sidan. Liksom. Men nu insåg jag att om jag rider enligt ditt system så går ju det hela mycket bättre, och när han är framme på skänken då funkar ju allt annat också. Ja, men jag sa det till dig, alltså jag har aldrig varit med om en häst som är liknande Fokus, för de flesta brukar ändå kunna vara helt okej okay, liksom, även om de inte är framme på skänken. Men han är inte det. Nej. Han blir segare, han blir, alltså, vänder typ inte igenom kroppen. Nej. Han skjuter ut bogen, han är inte med i svängarna, alltså ingenting typ. Men så fort man får honom framme på skänken så är han ju bara där. Och det här är nog första gången som jag har fått honom riktigt framme på skänken, för idag kändes det som att det mesta ändå funkade bra. Sen så är det klart att han går ju mycket bättre med det som du rider honom mer, men jag kände ändå att jag fick till en väldigt bra ridning och att han gick mycket mycket bättre mot vad han brukar göra. Så det var skitkul att rida honom idag när han kändes så himla fin, får jag säga. Ja, det var jättekul att se också. Mm. Men vad tänkte jag på nu då? Hur känns det efter avsittningen? Jo, men det känns bra. Ja. Jag blev lite förvånad, för I did not see that coming. Och sen så det sjuka är att jag tror att jag satt ner i traven till och med för att jag skulle fatta galopp. Och ändå trots att jag sitter ner i traven så hinner jag liksom på seriöst en sekund ligga ner på backen bara för att tvärvänta åt sidan. Så han var ganska stor, men han är då fasen smidig, kan man ju säga. Ja, men det roliga är att han känns ju inte så smidig när han inte är fram på skänken. Nej, då känns han som en lång tung klump liksom. Ja, som ett kylskåp typ. Ja, men ja, det var kul. Jag sa det att det är nästan bra att han är så snabb, för då blir det att man automatiskt landar nog rätt bra, tror jag. Ja, men faktiskt. Förutom att min fot råkade sparkas under bokstaven då. Ja, men det är okej. Vi får la byta ut dem någon gång. Ja. Och jag har precis fixat klart här i boxarna. Så nu har jag lagt in hö. Jag har tvättat ur vattenkopparna. Och ja, men det är så mysigt. Alltså det här, den här känslan är ju skön när man har fixat klart allt i boxen. Det blir ju inte så ofta för oss eftersom våra går på lösdrift. Men ja, den här känslan är fin. Det var ju dock lite jobbigt när jag hade både Fokus på löst, eller på box, och de andra hästarna på lösdrift. Och när man fick ju mocka både och. Så jag är ändå glad att vi har antingen eller nu för tiden. Men nu är två hästar inne. Hur kommer det sig, Anna? Jag tänkte att jag kanske kunde skritta lite barbacka på dem i alla fall. I barbackapadden? Ja, jag tänkte det. Jag menar, då har jag ju ändå ett handtag. Mm. Och skrittar jag bara så behöver jag inte anstränga benen överhuvudtaget. Nej. Egentligen. Och ja, jag tänkte, jag saknar det för mycket för att låta bli. Ja, men det blir alltså, mysigt. Alltså, han skrämde mig. Nu? Ja, alltså det roliga är att nu får du inte bli ledsen här, men jag tror att det var ett barn. För det ska tilläggas också att det är lite backen ner, så du står kanske 10-20 cm längre ner eller något sånt. Jag trodde att det var ett barn som stod där, så jag bara... Nej, du tassar in du. Nej, jag skulle höra om du skulle ha något från affären, så jag ska upp in med ordnar och vänta lite medicin. Ja, precis. Ja. Ja, vi får fundera på det. Vi får fundera på det. Inte på raka arm. Aha, det ska bli så skönt att rida den här som jag inte behöver oroa mig för att flyga av heller.
Eller hur? Fast det var ju du som kastade om innan fokus visserligen. Men då hoppade vi. Men ni älskar i dig. Det ser ju paddocken. Behöver Matte aldrig oroa sig. Nej, du är så snäll så. En sak är säkert när man kuttar av sig håret att det blir inte mycket till tofs. Nej, direkt. Verkligen inte. Det ser så söt ut så. Jag vet, jag tycker det också. Och något som faktiskt är praktiskt, alltså det tyckte jag ju. Jag har ju haft ännu längre hår än vad jag har haft nu innan jag klippt av det. Jag har ju haft typ hit kanske. Mm. Något sånt. Och då blir det gärna att det så här studsar mot ryggen och sånt där. Framförallt skitirriterande om man har fläta. Men jag menar nu om jag skulle sitta i traven, det händer ju inte så mycket. Liksom. Nej. Så det är ändå ganska skönt. Ni kan nog gissa hur nöjd jag är just nu. Doggies! Nu är godingarna inne igen. Hur kändes Boppis? Jo, men han kändes lugn och fin i skallen trots att det var mycket fåglar ute, vilket ju han är jätterädd för. Men lite småstel i kroppen, alltså att han blev lite rak och sådär. Men alltså, överlag han kändes fin, bara han kändes liksom inte 100%. Nej, för du red ju i ridhuset i måndag, så ja. Den känslan har du väl inte fått på länge? Nej, precis. Då var han så jäkla fin. Men det är helt normalt att formen varierar från dag till dag. Verkligen, i synnerhet när man är 24 år snart. Mm. Och alltså, jag kunde ju inte låta bli. Det hade väl vem som helst kunnat räkna ut att jag inte kunde hålla mig till skritt, va? Men vi red inte alls särskilt länge. Och dessutom så känns mitt knä faktiskt bra. Det ger ju ingen belastning att sitta så, och dessutom är det ju kanske lite bra att jag har ont i knät nu på ett sätt, för att då kan jag inte bli så klämmig när jag sitter där barbacka. För jag tycker att jag har en tendens att klämma åt lite med knäna, och nu får jag inte lov att göra det för att jag tänker att det är inte så bra för knät. Nej, precis, och det är ju kanske bra på ett vis. Ja, och jag vill bara säga att jag uppmanar ingen att sitta upp skadad på sin häst, men jag känner att jag är 28 år och bestämmer själv, och är ändå, det är inte så att jag är helt dum i skallen liksom. Nej, och Tagan är ju världens tryggaste häst också. Ja, och det är ju därför jag rider barback också, för att inte lägga press på knät. För hade jag ridit i sadel och ridit lätthåll på, så hade det varit mycket värre. Ja, precis, det hade det varit. Ja, och jag kommer inte hålla på att rida så här varje dag nu, utan det är mest, det är kul, och jag har suttit med ett brett smile hela ridpasset. Ja, hon har varit så nöjd. Ja. Hon är så glad att hon har dig också. Ja, jag är så glad för dig. Ja, jag är glad för alla hästarna, men du är något speciellt, för du är så himla snäll och trygg. Alla är snälla, men du är bomberproof i princip. Mm. Mm, och det älskar jag för dig för.
Jag tror vi har två grabbar som är redo för utsläpp nu. Det tror jag med. Ja, ska vi få ut dem då? Ja. Då tror jag att du kommer med gottigt här nu. Jag vet. Oj, bråkar ni lite då också? Och bråkstockar. Hej stupan! Hej! Här har vi stallets lilla otursfågel. Ja, otursfågeln. Verkligen. Det är du det, kan man ju lugnt säga. Ja, som ni kanske har sett i rubriken så har jag ju lite nyheter att dela med mig av gällande Bella. Och grejen är att hon har ju varit liksom skadad lite till och från sen i oktober, tror jag det var. Då kände jag att något var lite konstigt. Och sen så har vi provat att behandla liksom hennes framknä här för att vi har trott att det har varit problemet. Men sen så har hon liksom haft för sig lite grejer i ridningen som hon inte har gjort tidigare. Typ att hon har stannat och inte riktigt velat gå fram. Hon har skjutit in rumpan väldigt mycket i vänster varv. Och då kände jag att det här behöver jag kolla upp grundligt och liksom gå igenom hela hästen så att vi ser, så att vi verkligen hittar vad det är som är fel på henne. Och häromdagen så var jag inne på Husaby. Och jag kan säga som så att jag kom dit vid 7:50 på morgonen. Och det är 6:10 på kvällen. Det blev en lång dag. För det var mycket som vi skulle kolla igenom på dig. Jag fick rida 3 gånger. En gång när vi inte hade bedövat någonting. En gång när vi hade bedövat en grej. Och en gång till när vi hade bedövat en annan grej. Och sen så kontrollerade vi även ryggen på henne. Och det konstaterades ju då att hon har dels inflammation vänster bakknä. Vilket sitter här uppe. Och även här på vänster has. Som sitter här nere. Ni ser att hon har blivit rakad. Mm. Och den här lilla hältan som hon haft i vänster ben. Den har också gjort så att hon har blivit lite halt på vänster fram. Alltså där ni behandlade sist eller? Ja men precis. Mm. Så det känns ju nästan som att själva grundproblemet på liksom, den hältan. Eller man ska säga. Det har kommit ifrån vänster bakben. För när vi bedövar hela vänstra benet. Då blev hon. Rörde sig jättefint och man såg ingenting fram eller sånt där. Så då har vi behandlat det där. Men sen så det som är kanske lite svårare diagnosen man ska, det sitter ju uppe i ryggen. Och det är nämligen så att hon har kissing spines. Och det är på de ställena som ni ser att hon är rakad på. Så hon har dels kissing spines här bakom manken och sen här längre bak vid ländryggen. Och kissing spines, det innebär ju att tornutskotten som sitter i hästens rygg, de går liksom ihop och kysser varandra kan man säga. Därav namnet kissing spines. Och det är jättevanligt. Man beräknar att hälften av alla varmblodiga hästar har kissing spines, men oftast så behöver det liksom inte spela någon roll för hästen. Den kan ha det utan att du märker någonting av det. Och du röntgar ju sällan ryggen på hästen om det inte är något problem med den. Som att den liksom uppvisar sådana här problem som Bella har gjort nu. Och då visade det sig att det var kissing spines. Och många kanske tänker, åh nej, vilken tråkig diagnos. Och det är klart att, ja det är en tråkig diagnos. Men nu har vi äntligen hittat liksom, grundproblemen på hela hästen och kan behandla det. För hon har ju blivit behandlad i ryggen också. Både på kissing spinesen, men så hade hon en inflammation i någon led som sitter här uppe i ryggen också. Och bara en tilläggsgrej, alltså behandla, har de sprutat henne med någon kortisonaktigt eller vad? Ja, no, inte ja, men kortison något, men något. Nej men antiinflammatorisk grej typ. Jag tror det. Ja. Och vi har ju aldrig haft någon häst vad vi vet som har haft kissing spines förut, eller i alla fall som inte haft problem med det. Så alltså, jag kan ju inte säga att det som jag säger nu stämmer exakt, men vad jag har förstått det som så verkar det som att många hästar kan fungera som ridhästar och många hästar kan tävla till och med svår klass i både dressyr och hoppning trots att de har kissing spines. Och det finns bra behandlingar att få för det, både mediciner och som nu har vi ju behandlat henne genom att spruta henne. Och ifall det skulle vara så att det inte hjälper så kan man också operera. Så det verkar ju som att den kissing spines-diagnosen som Bella har, enligt veterinären så ser prognosen ändå god ut för att hon ska kunna fungera i framtiden. Ja, sa hon det när du var inne? Ja, precis. Men hon kan ju såklart inte garantera. Nej, men hon tror i alla fall. Ja. Ja. Så man kan säga att det här har vi fått reda på nu och vi får helt enkelt se hur det ter sig framöver. Ja, precis. Jag tänker prata lite mer om det här i podden för det blir lite väl mycket att ta upp i en video. Men jag kan ju bara dra lite planerna nu med henne den kommande tiden.
Och nu så ska hon bara gå och ta det lugnt i hagen ett par veckor. Även skrittas ut med promenader. Och sen så ska hon tumköras och longeras i ett par veckor. Och sen blir det återbesök. Och planen är då att innan återbesöket ska jag ha testat att rida henne i skritt och trav någon gång. För att se om de här ridbarhetsproblemen som jag har haft sitter kvar. Eller om det känns bättre. För då vet vi lite också om behandlingen har hjälpt. Eller om man kanske kommer behöva behandla någon ytterligare gång. Och då även bedöva ryggen så att jag får testa att rida med den bedövad liksom. Mm. Och jag tror att det som har varit med Bella nu, det har bara blivit en ond cirkel av det hela, för hon har ju inte haft något problem med ryggen tidigare, förutom hennes diskskada som sitter här någonstans. Men grejen är att jag tror att det har blivit en ond cirkel, för att hon blev ju dålig i höstas och sen så har hon liksom, hon har aldrig riktigt kommit igång efter det, utan hon har gått lite på halvfart, och då har hon blivit att ha satt sig i hela kroppen. Det är svårt att säga, vad är först hönan eller ägget i det här? Precis, fallet. Och det är ju ofta så med Kissing Spines hästar, jag har förstått det som att de mår bäst av rörelse. Ja. Och att de kanske egentligen inte vilar så jättemycket. Nej. Utan att de hålls igång för att ryggen ska stärkas. Och, och jag menar, de går ju kanske bäst av att verkligen få upp ryggen också. Så vi får se om hon får kanske gå lite längre och lägre över mycket bommar och sånt. Men som sagt, vi tar upp mer detaljer i podden. Ja, och jag får liksom rådgöra med min veterinär också. Ja, exakt. Och få träningsplan och sådär inför framtiden. Men det tar vi då, vi har ju lite rehab och sådär framför oss. Ja. Men ja, så ser läget ut med henne egentligen. Och vill ni veta mer så kan ni lyssna på podden på tisdag. Mm. Gumsan. Och att tillägga sig att du är alltid jätteduktig när du åker till veterinären. Ja, jag får alltid jättemycket beröm. Mm. Hela tiden. Det får du, ja. Då är vi inne igen och det vankas lurre. Och vad står på schemat, tänkte jag säga? Vad är i matlådan idag? Idag är det spaghetti och köttfärssås och Samuel typ halshugger mig för att jag använder ketchup i min köttfärssås. Men jag tänker att det är väl en av få rätter som det faktiskt är socialt accepterat att ha det, eller? Ja, och dessutom så är det bra för lite sötma. Man ger ju alltid lite extra bra smak till rätten. Ja, det är exakt det jag menar också. Mm. Och själv så ska jag äta tacos idag. Nu håller jag på här och värmer på min färs som jag har blandat i fräsch i. För jag ska ändå ha i fräsch i själva tacon. Och ni vet ju hur jag är, jag hatar ju att äta någonting som är lite halvkallt eller halvvarmt. Så då gör jag helt enkelt så när jag värmer på. Och de tillbehören jag har, det är ju Oatlys fräsch, medium tacosås, paprika, majs, gurka, för att det är de godaste grönsakerna, jag behöver inga mer. Och de här tacochipsen ifrån Frankful, de är så goda. Alltså det är de sjukaste chipsen jag någonsin ätit. Mm-hmm. De är så goda. Och då, det är ju typ tortilla bröd som de gjort om till chips. Yep. De är så krispiga och bra ostsmak. Svingoda. Och mitt hack när det kommer till veggofärs, för nu får jag fan säga att jag är expert på det, det är att ha anammas vanliga veggofärs, inte den formbara färsen. Och eftersom den rön är tillagad så behöver inte jag steka på den någonting, utan jag lägger den direkt i en kastrull i med typ, ja, om jag gör 4 portioner så 1,5 deciliter vatten. På med ketchup. Ja, Anna, det ska man ha även i veggotacos. Ganska mycket, jag mäter ju inte, men en ordentlig liksom kricka eller vad man ska säga. Och sen så på med salt och lökpulver, inte så mycket, lite grann. Och sen krydda på ordentligt med vanlig tacokrydda. Och eftersom veggofärs behöver kryddas mer än vanlig köttfärs, så har jag alltid en sån här hemma. Ett stort paket med tacokrydda. För då kan jag krydda på det tills jag blir nöjd helt enkelt. Så där då är min mat klar för att ätas. Och självklart dricks det världens bästa dryck, Pepsi Max, till. Men Anna, du försöker skära ner lite på det. Ja, alltså jag tänker att det är inte så bra för tänderna med citronsyra och grejer och kolsyra och sånt. Så jag dricker vatten. Det är ju gott nu när det är kallt ute, för nu är ju kallt. Vattnet är extra kallt, menar jag. Mm-hmm. Så då funkar det bra. Ja, värst vad duktig du är då. Jag själv bryr mig inte om mina tänder. Jag bryr mig om min njutning och då är det här som gäller. Uppträda på tv-program eller festivaler eller man åker ut på någon sommarturné. Det var ju knappt folk som kom. Benjamin står på en liten scen på Kungsholmen. Nu är det dags för oss att podda och titta vad vi har för sällskap här utanför fönstret. Fokusen som går vad jag kan se helt själv. Och man hör också att det börjat blåsa ordentligt ute.
Trevligt, tror vi är klara med stallet. Och Emma hämtar Bellas journal så hon har koll. Ja, exakt, så jag kan säga rätt hur vi ska podda. Ja, det är väl ändå bra, känner jag. Mm. Så, let's go! Ja, men då har vi poddat klart och det enda vi ska göra nu det är att checka lite mellanmål och sen ha en workshop om YouTube. Ja, precis. Lär oss mer om algoritmen. Mm. Det behövs, kan jag säga, för jag har ganska så dålig koll på det. Men det är också sånt, vad ska man säga, det är inte backside jobb, men inside jobb. Ja. Lite som vårat jobb går ut på. Men jag tyckte det här blev ett väldigt bra poddavsnitt också. Det tycker jag med. Lite men information om Bella då, såklart. Mm. Och också diskuterade vi Carl Hedins klinik som finns på YouTube. Bland annat. Så ni får inte glömma att prenumerera på podden. Det här kommer upp på tisdag. Jajamän, det gör det. Och stort tack för att ni har tittat på den här videon. Och prenumerera gärna på vår YouTube-kanal också. Ja, det vore jättekul om ni gjorde det. Och tumma gärna upp videon om ni gillar den också. Hoppas att ni tyckte det var kul att se Emma rida fokus för en gångs skull. Ja. Säga. Ni har ju tjatat om det och... Jag vet också att det är folk som vill att du hopptränar honom, Emma. Ja, det kommer nog inte hända. Nej, tyvärr alltså. Nej, och jag kommer inte kunna träna på onsdag blir det ju. Så ja, jag har sålt min plats. Ja. Men det som det är, knät kommer väl bli bra där med så småningom. Det tror jag. Men ha det jättebra hörni, så syns vi igen på onsdag. Det gör vi. Hejdå! Hejdå.